De senaste händelserna med H2 Green Steel som bytt namn till det intetsägande Stegra och Northvolts kris påminner om någonting som hände år 1866. Då var det också i full gång med att exploatera tillgångarna i norr. Den 1 augusti, tidningen Fäderlandet, kanske inte alltid den bästa källan, men den här gången så vet vi ju att de har rätt. Från redaktionens korrespondent angående Gällivarebolaget och Lule älvs kanalisering. Spårdomen har alltså blivit uppföljd. Gällivarebolaget är oförmöget att fullborda kanaliseringen av Lule älv och järnvägsanläggningen där. Allt arbete har inställts, arbetarna har avskedats, bolagets egendom har tagits i beslag och de 500 000 riksdalerna som staten redan har utbetalt är att anse som bortkastade. Det var ju en enorm summa på den tiden. Vi är i tillfälle att idag meddela en beskrivning över arbetets början, fortgång och slut och att därjämte kasta en blick på det sammanhanget därmed stående förhållanden. I början av mars 1864 bildades det nya bolaget bestående av flera engelsmän samt herrarna Victor Kjellberg och Pontus Kleman. Sedan riksdagen anslagit, om vi minns rätt, 610 000 riksdaler till ifrågavarande kanaliseringsarbete och järnvägsanläggning ankom i oktober månad samma år från herr Kjellberg till dåvarande disponenten Lundblad i Luleå ett telegram därom att arbetet genast skulle ta sin början, och till arbetschefen och byggmästaren antogs kaptenen vid väg- och vattenbyggnadskåren Tjog. Istället för att nu gå i vanlig och laglig ordning med frågorna som att expropriera den mark man ämnade intaga, drog man på ett tämligen oförsynt sätt över böndernas i Överluleå sockens ägor, tillägnade sig åkrar, ängar, skogar och fält, banade sig både gång- och körvägar var helst det passade. Allt utan att ens tillfråga ägarna eller lämna den minsta ersättning. Bönderna stod i början både häpna och handfallna, men sedan de funderat både länge och väl började de knota och tämligen högljutt ändå. De lugnade sig då med förespeglingar om expropriation och ersättning, men hur det gått därmed kommer längre ner att visas. Emellertid spred sig som en löpeld ryktet att ett stort antal arbetare kunde få anställning hos Gällivarebolaget, och inom kort hade både från Finland och andra ställen tillströmmat en mängd folk som även antogs under det att ortens inneboggare som också sökt arbete alldeles utvisades. Arbetet under vintern inställde sig till några skogs- och stenhuggningar. Snart uppkom dock missnöje hos arbetsfolket, till ändå till jul hade ingen kunnat utfå mer än högst 5 riksdaler i kontanter. Oordning och förvirring rådde hela vintern, och föga eller inte blev gjort. Också var kapten Tjog i mer än 3 månader borta från arbetet, ägnade detsamma följaktligen ingen tillsyn. Så kom våren 1865. I början av juni anlände 850 man söderifrån, rekvirerade så som man sedermera erfarit genom kapten Slog, med hur herr Blank i Stockholm genast lades till last att ha uppsänt en allt för stor arbetsstyrka. Inte ens för fjärdedelen av denna personal fanns emellertid arbetsverktyg, varan folket i veckotal blott låg och solade sig, dragade sin dagspenning. Bristen på verktyg blev dock omsider avhjälpt, och arbetet skulle nu med allvar börja. Men med skarpt missnöje utbröt bland arbetarna, dels till följd av prejeriet med livsförnödenheterna, dels för bolagets penningbrist, dels och för den dåliga ställning i allmänhet och för att bliva
sina kontrakt i kvitt rymde hela arbetslag utom den som ibland ordentligt skilde sig från arbetet och utreddes. Byggnadschefens första tanke var icke kanaliseringsarbetet eller järnvägsanläggningen. Visserligen sattes under sommaren en del folk att avröja skogen varjämte jordgrävnings- och stenarbetena började, men huvudstyrkan användes till helt andra ändamål. Herr lät nämligen först uppföra en stor och präktig kasern för 250 man, inredd med sal, kök, kamrar samt flera bekvämligheter för arbetschefens räkning. Därjämte uppfördes vid Råbäcks, Hedenfors och Edefors blivande stationer prydliga slussvakterstugor, var och en innehållande 4 utmärkt väl tapetserade och med rätt fina möbler försedda rum. Vidare byggdes tvenne förrådshus, stor stallbyggnad, iskällare och brygghus både vid Hedenfors och Råbäcken. Under det att dessa byggnader reste sig och nådde sin fullbordan. Mer endast en tredjedel av det för slussarna erforderliga stenarbetet färdighugget, varjämte större delen av grävningen försiggick. Men på vad sätt? Jo, sålunda att man glömde gräva erforderliga diken för vattnets avledande, varav följden blev att både kanaler och bankar rasade och förstördes. Också har sistlinje vinters arbete mestadels upptagits med att gräva och göra om vad förlidet år grävde och gjort. Många har ansett att det varit klokast att bygga kanalen först och slussvakterstugorna med sina många och bekväma uthus sedan, och allt förnuftigt folk delar troligen den åsikten, helst som något kanalarbete icke verkställt på de ställen där byggnaderna uppfördes. Dessutom har man förvånat sig över att slussvakterna i Norrbottens ödemarker skulle ha så stora och prydliga boställen, under det att slussvakterna vid Göta kanal får nöja sig med endast tvenne runt, en större och ett mindre, samt barnvakterna vid Statens järnvägar sällan har mer än ett. Men vi återgår till arbetet. Mot slutet av seglationstiden förlidet år avsändes en mängd arbetare till Stockholm, och det kvarvarande antal inskränktes till mellan 200 och 300. Deras egentliga sysselsättning under vintern har vi ovan angivit, nämligen att reparera vad som ramlat och förstörts till följd av försumliga dikningar. Penningar saknades alldeles, och den lilla avlöning som gavs bestod i dyr och dålig proviant. Kapten Schug reste återigen sin väg från allt tillsammans och var borta i 4 månader, som återkom först på vårsidan i år. Ställningen blev allt sämre och sämre, och bolagets sista förhoppningar var att utgå från Riksgäldskontoret den del av statsanslaget som ännu återstår, vilket dock misslyckades. Då inställdes den 3 juli allt arbete och, som ovan nämnt, arbetarna avskedades och samt skickades med ångbåt till Stockholm. Somliga hade ändå 654, 500 och 400 riksdalers fordring hos bolaget, men ingen fick mer än 3 riksdaler i kontanta penningar. Knotet var stort och rättmätigt, men sorgen var att kapten Schug var hotad till sitt liv. Vad har man nu uträttat under de 2 år arbetet fortgått med så stor arbetsstyrka och var till så ofantliga summor blivit använda? Svar: man har uppfört ovannämnda hus, verkställt strömrenslingen, avröjt skog på 1 mils sträcka för järnvägen samt till det mesta färdighuggit det för slussarna erforderliga stenpartiet. Men mycket mer återstår. Ingenting är ännu åtgjort och slussarna vid Laforsudden, ingenting vid Edefors, ingenting åt det lutande planet vid Råbäcken, ingenting åt järnvägen. Av 9,5 mil skogsröjning för järnvägens sträckning återstår mera
7,5 mil oröjda och minst 2 somrars arbete erfordras ännu för grävning av kanalerna. Då nu arbetet med så mycket slapphet och klandervärd liknöjdhet bedrivits, är det märkvärdigt att staten icke haft något ombud närvarande. Helst Riksgäldskontoret för arbetet redan utbetalt 500 000 riksdaler. Bolaget fallissemang emotses enär, som sagt, dess egendomar blivit sekvesterad och utmätning har redan övergått densamma. Det för Gällivaregänvägen avsedda skenor har också blivit utmätta och nyligen på auktion och Blå porten i Stockholm försålda för betäckande av bolagets skulder till The English and Swedish Bank. X, Y och Z. Fortsättning följer.